hjärtligt välkomna till C-more. Nu drar slutspelet igång. Äntligen 52 grundserieomgångar är över. Det är hur det gäller. Nu drar vi igång Örebro mot HV71 och ni är välkomna till oss. Det gick långsamt över blå för Eriksson och tydligen tillräckligt fort ändå. Hellström. Olsson och här Antilago! Han bröt en 14 matcher lång måltorka när han äntligen gjorde mål senast, Marco Antila. Han har sett farlig ut i den här matchen också. Och nu är det han som sprätter in åttondelsfinalens första mål. Här är Eriksson, Olsson och Antila. Han gör en dragning och spelar. Det är läckert gjort. Hugo Pettersson skjuter sen. Styrningen av Antila. Vad heter han där, Pinnen? Han är överallt just nu. Han vinner alla dueller han ger sig in i dessutom. Christensen vinner teckningen. Ahlbrandt gör det där bra. Och så spelar han Christensen! Oj, vilket läge för Erik Christensen att göra det där målet. Martin Johansson. Mosteren! Det är 2-0! Filip Sandberg, vilka dragningar! Och där kommer den första utvisningen. Och den drabbar Örebro. HV71, vilken möjlighet här. Chris Campoli skjuter i mål. Klockan stod på 11:11 när powerplayet började. Och det gick 11 sekunder på Bobo Petterssons utvisning. Tills det att Chris Campoli fullständigt dunkar in och är helt skoningslös mot Julius Odacek. Mycket hetare HV i mittzon nu i den här perioden. Här är Britén. Och här är Törnberg. Och det är så nära 2-2 där Oskar Schund inte riktigt lyckas fiska upp den här pucken på bortastolpen. Ineffektiviteten hos HV är väl det som gör att det står 2-1 till Örebro istället för kanske 2-2. Så här. Ahlbrandt. Önerud i mål! Vilket superanfall från HV71. Det tog 57 sekunder för Örebro att göra 2-0. Nu får de smaka på egen medicin, för det tar bara 38 sekunder för HV71 att smälla in 2-2. Filip Sandberg, utvisning på Greg Squires. Dessutom, oj, här svänger det fort. Alldeles nyss Örebro-ledning. Nu 2-2 och utvisning på Greg Squires. Har du nog fulltalat? Filip Sandberg. Vilka dragningar. Anton Bengtsson. Sandberg igen och nu är det 3-2! Nu är det 3-2! HV har vänt! De var helt borta i period 1. De spelade upp sig under period 2. Och nu har de helt vänt på det här. Stutsar. Farligt, farligt för Örebro. 5 sekunder kvar. Kan Örebro få ett sista anfall? Ett sista avslut. Samorski spelar ner i backlägg och inte skjuter. Lönner ut istället och skickar iväg det. Bucken i stolpen! Och det är över. HV71 tar en mycket meriterande seger. Davidsson jublar. Lindbom jublar. Håller du med Arto när han säger att ni kanske borde ledet med någon mer puck där i inledningen av matchen? Ja, det kunde jag absolut gjort. Helt klart. Men efter första perioden så har vi ändå 1-0 med oss, som ni sa, men andra perioden behöver vi helt okej att få 2-0. Men sen tar vi ett steg tillbaka, känns det som. Bjuder in HV i matchen och de tackar att ta emot, för det känns som.